byn tycker jag vin. Det finns inget stopp på alla skutt och hopp. Boven var i och vins bästa klipp, och hon fick namnet Vipp. Vipp hänger med vart den i och vin går, och helst vill hon valla på får. När Eovin kallar, Vipp driver och vallar, ja, sånt fann hon sin roll i denna border collie. Hon älskar att jobba i ur och i skur och hämta in alla djur. Vipp leker och springer kring hela gårdens rund med varenda hund. Hon kan brottas och greja med nya valpen Leia. Ja, hon är jättecool när hon plaskar i sin pool. Eovin brukar locka med köttiga ben, men Vipp hon äter också sten. Ja, Vipp hon älskar sten.